allihopa! Vad kul att ni vill fira jul med oss. Men vad väntar vi ens på, va? Vi drar väl igång direkt! Nej, men snälla någon, vi väntar ju på en hedersgäst. En hedersgäst? Ja, men vem i hela kaffekoppen kan vi tänkas vänta på? Ingen fest utan hedersgäst! Jag hade ju egentligen inte alls vägarna förbi här, men nu när stämningen krävde så fint besök så fick jag givetvis slita mig från mina annars så tunga ämbeten. Det var det kanske inte just den här hedersgästen jag hade tänkt mig, men givetvis ska du få stiga in, Måns. Ja, tråk. Men det var självaste julafton. Inga tråkigheter, bara skojsigheter. Julius! Ja, vilken tur att du kom! Vi ska nämligen spela kaninteater varje dag under hela jul på Liseberg. Dels kaninernas julfirande, en allsångsteater med Lisebergskaninerna. Med hedersgäst. Och Hoppin, en högtflygande kaninteater. Och gissa vem som är huvudrollen? Det är ju du, Julius! Och ni är alla välkomna förstås hit till kaninscenen. Hoppas vi ses!